Hallå och välkomna till ett nytt avsnitt. Det som ni ser är Mario Kart gäller idag. Och jag tänkte köra lite online play och regional den här gången. Jag har haft lite problem med att ansluta till global. Det är ofta lite man får communications errors. Men regional verkar funka helt okej. Och vi kör med det helt enkelt. Så vi hoppar väl in och väntar lite på det här. Det är alltid lite väntan kan vara. Men nu kommer vi in i alla fall till själva startmenyn för online-läget. Vi går in på regional och sen tar vi race. Och sen kan vi ta en ny karaktär. Vi kan ta svarta Yoshi. Det är bra. Och sen kan vi, ska vi ta något nytt fordon. Vi kan scrolla igenom lite så ni ser vad det finns för någonting. Vi kan ta den. Och sen vet jag inte vad vi har. Vi tar lite. De gillar vi bra. Och sen kan vi ta flygplanet där. Toppen. Så ska vi se när vi ansluter här till lobbyn eller vad det är för någonting. Vad har vi för folk? Det är många tyskar, men det är typ alltid tyskar och Nederländerna är ganska också vanligt. Frankrike, sen har vi också Österrike. Bara jag från Sverige. Nej, det är en till. Det är Mad Max 79. Jag tror det är inte ofta man möter en annan från Sverige. Det är väldigt sällan, men så vi får se i alla fall nu hur det går. Men jag tror att vi är en spectator mode, så jag kommer tillbaka när jag får hoppa in i racet. Så där får vi alltså kolla om vilken bana vi ska ta. Vi kan ta Sweet Cannon. Jag vet inte vilka vi har kört tidigare på kanalen. Det är svårt att komma ihåg allt, men det kommer ju slumpas i alla fall. Vi får se. Jag vet inte hur många spelare vi är. 4, 8. 11 stycken, någonting sånt. Så blir det att några hoppar av efter varje race och så vidare. Så vi får hoppas att vi blir ett antal den här gången. Så blir det bra. 2 är de flesta killar och 2 tjejer också. Så där då alla rustat så kommer det bli nedräkning och sen slumpas det vilken bana det blir. Kommer igen, blir någon rolig. Ting, ting. Ja, men det blev den rustade på, till och med mitt val där. Så. Börja bra, vi har Mad Max från Sverige där, ja. Det är samma, det är några av, jag vet inte om det blir något avhopp kanske från förra banan. I alla fall, vi kör. Lite så här godisbana typ med glassar, pepparkakor och polkastänger och allt möjligt. Nu kör vi där. Kom ihåg att alltid tryck på gasen när tvåan visas där, så får man en så stor speedboost som möjligt i början. Och sen tänk också på att ni kan hoppa innan själva guppen där, så får ni en extra speedboost där också. Nu fick jag i svampen här som tur var. Så får vi en item speed boost. Kommer jag ta den nära tvåan? Aj. Fick vi bara en. Vi ska se vilken vi lyckades knipa åt. Okej, vi fick en målsökande. Eller målsökande skal. Jag har blivit träffat själv. Det är inte bra. Kom igen. Jag lägger tvåa. Kom igen. Jäklar, vi kör den här bakåt. Så om vi inte kör om mig. Åh, men kom igen. Varför sladdar det sådär? Okej, det här går inget bra alls nu. Tar dem. Sen kan vi vänta in lite med att aktivera den här blomman så vi kan skjuta ner lite. Nu har vi lite chans här. Kom igen, träffa någon då. Nu skjuter vi bara vägen. Kom igen, träffa någon. Nej, det var inget bra att använda den här grejen. Men nu har vi i alla fall lite speedboost där. Kom igen. Kör igång. Man ska alltid sikta för att få de här tvåorna. Men man får se upp också om det är folk framför den precis. Så ska man inte åka för dem. För alla vill ju inte det. Men sen är risken att de åker före och sen får man inga själv. Så var lite smart där. Att om ni själva så visst siktar på tvåan. Men om ni har dem precis före er så kan ni försöka lista ut vilken de kommer ta. Här får vi i alla fall tvåan ser ut som. Yes. Perfekt. Hoppas vi får bra nu. Ett bananskal. Det är väl sådär. Det är, om man lägger på dem bakom. Lägger det här i handen. Där kommer vi om en till. Vi tar på hand där. Okej, omkörda två. Alltså det här är så här typiskt Mario Kart. Har vi helt så här, har kommit upp några placeringar. Sen bara rätt som det var. Får man alla attacker på sig. Helt otroligt. Men här har vi en kula. Jag vet inte riktigt vad den gör för något. Vi kollar här. Är den också målsökande eller? Och jag klarar fel slidehåll. Men vi kör ett på de här. Här har vi ett bra cluster av. Okej, det är så här det funkar alltså. Kom igen då, nej. Jäklar. Okej, den där var faktiskt riktigt bra. Här
Här har vi att den knockar den första positionen, de blåa, de tar ner den som ligger etta alltid. Så får vi se om det blir lite mer jämnt race här. Sen har vi en till målsökare, vi tar han. Och se, vi är på sista loppet och vi kanske kommer fira. Ja, ja det är väl helt okej placering det där måste jag säga. Det är online-läget och vi slog den andra svenska. Så Mad Max som du ser här, alltså synd för dig. Men jag tog faktiskt Sverige-placeringen där. Men jag hoppas att det var roligt, ska jag säga. Men glöm inte att spana in mitt andra avsnitt idag om hur man länkar sitt YouTube-konto med sociala medier som Snapchat, Facebook och så vidare. Så finns det massa annat roligt att kolla på kanalen. Like om ni gillade den. Stötta kanalen jättemycket så får ni gärna prenumerera. Men annars så hörs vi. Hej då!